Oh, c'était de la drogue. Ja? Jag kan inte se någon på vägen, se vart den verkligen borta med stationen eller. Nej, det är gud då. Och älva går inte heller. Och festen blir dit så vi, då går vi upp den. Hör du något? Det sitter ugla uppe i trä. Det gör det. Just att du fick sätta dig med. Du har det varm där eller? Ja. Ser du vad det är för något? Det är svart kamo på över ögonen. Sen det flög en. Två ugglar. Det vi ser här, det är i morfället. Ja. Gick ju på andra sidan av backen för skånen. Edderkopp. Det hänger i luften. Ja, jag är spänt. Men tör naver ifrån pappa och mammas sista vedhushållning så ska du gå och fyra på mig i första dypen. Det knyttrar du nu. Hä? Det knyttrar du. Det är lite ljud i vind. Den lyden av pappa lag. Nej, det var nog det samma, att det var en sån ho-ho-lyd. Jag ser att spurvfuglar, och har en flöjtelinnes låt av det dompappa. Av och till är svagt ho-ho-ho. Funnet rugene på Östlandet och ved Molde. Ja. Hva du kalte jo? Spurvugle. Å, spurvugle. Og vi var veldig lite. 15-20 centimeter. Hvor går det først, jeg? Får en spreking. Hei, hei! Ja, her har vi oppdaget en doline med oppkommet. Det är borta sett någon hand. Ja, en Börge fått engagerat en expert på fotosager. Ja. Ja, här är vi på valkänta trakter.